Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Det blir en första halvlek med Becha och Sugita heter han. Ja, de hittar inte dem och de fick vända ut. Så det var egentligen glad att vi var med i matchen i paus. Ändra lite och spela med tre inom mittfältet. Andra halvlek har fortfarande en hel del problem i början. Men sen kändes det som att vi lyckades stänga av lite bättre. Och då, med det kom ju också en del fasta situationer för vår del. Och där är vi ju starka och det är det som räddar oss i den här matchen tycker jag. Och sen är det starkt gjort av spelarna med tanke på så många förluster och komma i underläge. De är värda, vi har tappat så många i 88:e minuten så är det spelarna så att få kvittera någon gång också.